inbjudan att komma hit och prata efter den här introduktionen, så blir man nästan lite röd i ansiktet, men vi får skylla på solen där ute som vi egentligen borde vara ute och njuta av allihopa, för ozonlagret är ju faktiskt ett av de målen som vi klarar av de 16 som vi har som utmaningar. Det är en rubrik som kräver rätt mycket på 5 minuter. Säga någonting, om man går tillbaka till vad fanns innan miljömålen, liksom, vad fanns innan skapelsen, eller jag får säga. Om man går tillbaka till mitten på 90-talet så gjordes det en utredning på Naturvårdsverket av dåvarande planeringschefen. Han började räkna på, men vad har vi egentligen för beslut om miljön i Sveriges riksdag? Och det var ingen som hade koll på det, visade sig. Och han räknade och räknade. Det fanns inriktningsbeslut, vi ska ha förnybar energi, vi ska ha mindre försurning. Sen fanns det detaljerade krav enligt FN-konventioner som vi hade skrivit under på att vi skulle ha vissa partikelhalter. Och det var helt enkelt ett sammelsurium av beslut på olika ledder som inte var överskådliga, inte systematiserade, svåra att uppfölja. Man hittade 267 olika mål. Det fanns säkert fler. Då föddes tanken om att vi kanske behöver reda lite i det här och skapa någon typ av systematik som blir lätt att följa upp, lätt att strukturera och inte minst lätt att visualisera. För det är bra mycket lättare att prata om vi ska ha levande sjöar och skogar, vi ska ha levande hav, än att man pratar om kemiska halter. Det är inte riktigt så många, även om vi många här inne kan gå igång på sånt kanske, så är det inte så lätt att kommunicera det. Och då föddes tanken om att strukturera upp dem, och då fick vi de här 15, så småningom 16 miljökvalitetsmålen. Och nu har vi då dessutom fått 2030-målen, och här utgör ju målen en väldigt naturlig bas för Sverige. Vi ligger ju jättebra till i det internationella arbetet när vi har den ekologiska dimensionen som man vill få se miljömålen som i 2030-arbetet färdigt för oss. Och det här är också lätt för företagen som nu jobbar hårt med 2030-målen att få in det i sina hållbarhetsredovisningar. Och vi kanske får se klassificeringar av hållbarhetsredovisningar framöver, ungefär som Morningstar har. För den som har pengar på börsen kan man gå in och titta på Morningstar och se hur sköter sig just min fond. Och nu framöver så kanske vi får sådana system för hållbarhetsredovisningar och för företagens miljöarbete lite mer systematiskt. Och då kommer de här miljömålen tillsammans med 2030-målen vara en bra grund. Därför att man måste kunna mäta, måste kunna följa upp, måste kunna synliggöra och tydliggöra. Så de har tjänat Sverige väl och kommer att fortsätta att göra det, även om det då kanske blir i en ny skepnad. Sen ska man nog tänka också att, jag kommer ihåg när jag stod som en liten pjolt hemma på Siljans is där jag kommer ifrån. Ja, jag kommer inte från Siljans is, men Leksand, en liten by utanför som heter Gassarvet. Och då skulle jag lära mig skjuta slagskott. Det var inne liksom. Och du vet, pucken lyfte inte. Och han stod där och smällde på och smällde på. Men så byggde brorsorna ett mål till mig med stolpar och ribba. Jag hade något att sikta på, något att visualisera mot. Rätt snart så satt pucken rätt högt. Och jag är rätt säker på att den enda svenska världsrekordinnehavaren för närvarande i friidrott, Kajsa Bergqvist, 2,08 i höjd. Hon skulle liksom inte hoppa 2,08 om hon liksom skulle ta sats här och hoppa rakt ut i luften. Utan man behöver lägga ribban någonstans så man har något att sikta mot. Och sen om man inte når hela vägen fram direkt så är det inte kattskit om man hoppar 2 meter heller. Vi är ju på god väg i många delar i miljömålsarbetet. Och med de etappmål som nu sätts och flera på gång så kommer det här fortsatt att vara ett väldigt viktigt arbete. Och avslutningsvis så har vi haft 3 stycken regionala konferenser om miljömålen som kanske några har deltagit på här under våren. Och då har man gjort sådana här ordmoln, och då har det kommit upp 2 ord som har satt sig i mitt minne, och det ena är möjligheter och det andra är hopp. Och det är väl precis det som vi ska ge varandra här idag under miljömålsdagarna. Och Göran, du nämnde den här stora miljömålspropositionen som kom i början på 90-talet, 91 närmare bestämt, där stod en lite ordmoln faktiskt på framsidan, och en teckning. Och ett av dem, det var det som jag tycker är så inspirerande med att se alla här idag, nämligen Think Global, Act Local. Och det kunde man ju tro föddes där 1991, men så var det inte, utan jag har i alla fall spårat det där. Det står hemma på mitt kylskåp. Det var John Lennon som kläckte det 1976. Men det var en öppen fråga utan Mentimeter om någon kan slå mig på det. Är det någon som kan hitta Think Global, Act Local kläckt tidigare än 1976 och någon annan än John Lennon? Sug på den, så tar vi den under kaffet. Tack. Stort tack.